Hejsan, Tobbe här, 15 augusti och vi ska ta en titt på OMX S30 som har gått in en liten miniatyrkonsolidering eller vad vi ska kalla det för, en pausformation mellan 1362 på ovansidan och 1346-7-8 någonstans här nere på lite grann vilka nivåer vi hamnar på när vi möter upp primärtrenden, men ungefär där omkring. Jag är nog det mesta talar för att vi ska få en lägre topp än de här 14-10. Jag tror inte vi ska upp till den nivån och vända den här kraftiga negativa impulsen, tror jag kommer att göra att det här blir snarare en kortare uppstuds innan nedgångstakten fortsätter. Men som sagt, det kan mycket väl vara så att det kommer förändras, men jag tror att den här klustret av medelvärden och den här fallande motståndslinjen kommer göra att vi får en lägre topp någonstans i den här regionen. Det som då blir intressant är att se var nästa botten kommer att landa. Nästa botten som vi med 70% sannolikhet får mellan den 20 och den 9 september, 20 augusti och 9 september. Med 70% sannolikhet så kommer vi få en botten där. Det är det som är intressant, tycker jag, att se var den hamnar någonstans. Men inför dagen så tror jag att vi ska nog upp och testa av någon av de här nivåerna, och där blir det intressant att se om köparna har det självförtroende som krävs för att faktiskt ta sig upp lite högre i den här fallande kortsiktiga trendkanalen.